Hello everybody, welcome back to our YouTube channel. My name is Johan, you know me as before. We have a great weather today and we have feel the passion in our cameras today. We have met a guy, his name is Andreas. He lives on the countryside here in Sweden and he has a passion project that you would not like to miss. It's amazing. Join us and see what we will do. Today we are visiting Andreas. I just met this guy a couple of days ago and then he showed me his project and I was blown away about the idea that he wants to do. Who am I not to bring this into our YouTube? I have chosen a lot of nice products. I will take you through them now. Which products we have chosen. What we have here, you will see we have one of my favorite products. It's a Siberia Red Panda and it gives you a nice long beam pattern. We have 3000 lumen here. We have a long distance beam so you will see over 200 meters with this little lamp. It's top notch. We will also do the Siberia Outlaw UDX. It's an 8-inch LED bar with massive power. This one gives you, with experience mode, 1 lux on over 460 meters. That is something outside the box. Amber position light, white position light, and an extremely nice beam pattern. What should a passion project be if we did not have the Unity interior LED red light? My favorite, you know, it gives a nice atmosphere, ambience to your car, or truck, or tractor, whatever you need. But this is a passion light. Lowrider. It's a LED bar, but without the high beam, but it contains the warning light and position light, and in all 3 colors. So this will give you a good feature that you can use everywhere on your car, truck, trailer, everywhere. Join us, we will see what we do here. Okay guys, now we're here with Andreas Garage. He is a little bit surprised. I told him we will come, but he do not know what we have in place for him. So join me. Andreas? Now we're here. Jag heter Andreas, 42 år, driver Solfilmspecialisten, tonar framförallt bilar för att jag älskar bilar. Nu har vi skaffat oss en ny hobby efter att ha kört hoj i några år och bröt alla ben i kroppen. Så nu har vi börjat med en driftingbil. Det är en BMW F11, det kommer bli över 1000 häst och vi ska förstöra den totalt. Are you ready to do this in English or what? Helvete eller? Warning for you, viewers, have a look, but we do this in Swedish. Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised. Jag träffade ju dig häromdagen och blev ärligt talat helt blown away av ditt projekt. Vad är det vi har framför oss? Det är en BMW F11 från 2011 eller 2012, jag är lite osäker. Och vi har satt i en S50-motor som kommer från en BMW E36 M3. En diesel från början, en 535 tror jag det var. Okay. Den har lite kraftigare saker, om man säger, kraftigare bakvagn och allting är byggt för att hålla om man säger så. Precis, och den motorn ni har stoppat in nu, vad var det sa du? Från en BMW M3 E36 och det är alltså typ 94-95 de motorerna fanns. Ja, okej. Och vad pratar vi om för performance i en sån här motor? Alltså, som... Original tror jag de ligger på någonstans 321 sughästar och då har ju vi överladdat den. Vi har byggt ett eget grenrör, vi har byggt insug, intercooler. Ja, den är helt smidd, det är allting. Det är ju något utöver det vanliga jämfört om man öppnar huven på en vanlig bil. Vad är det där? Det är ett plenum-insug. Byggt av Jalkelid Motorsport. Det är egentligen bara för att få in turbotrycket i, om man säger så, när det blir överladdat då, så måste du ha någonting som håller för trycket så luften kommer in i motorn då. När bestämde du för att börja den här resan? Ja, jag trillade på projektet lite grann. Men jag höll på att sätta i motorn. Jag köpte motorn av en kompis, höll på att sätta i den i en 740, så trillade över den här karossen och kände att jag var tvungen att göra det istället. Innan med större aggregat, turboaggregat, så lämnade den 1170. Alltså 1170 hästkrafter innan? Och vad ska du göra nu? Det är mindre turbo nu så att jag hoppas i alla fall att vi hamnar någonstans över 1000 hjulhästar då. Okej, men varför har vi gått ner i hästar? Mindre turbo. Var den för stor? Ja, den var för stor. Det var för stor? Kan det vara för stort med turbo? Det kan det faktiskt. När du kör drifting så kan du ta för stor turbo för då kommer turbotrycket för sent. Och du kör? Ja, jag ska... Har du driftat innan? Lite grann. Lite grann? Ja. Och så ger du på sån där monster till att köra? Ja, men man ska vara värst. Ja, fy fan vad häftigt. Hur länge har du hållit på här? Liksom 1 år eller? Det är nog 1,5 i alla fall, minst. Så nu börjar du bli sugen på att bli redo? Ja. Och vi börjar närma oss mål då? Så... Vi har gått all in nu kan man säga. All in. Och vad är nästa anhalt? Få ordning på belysningen, sen ska den på rullande landsväg och bänkas då så att vi får ordning på motorn. Så att allting lirar som det ska. Och om man jämför en driftingbil då som det här ska bli med, vi säger bara en vanlig bil då. Vad krävs för att det ska bli? Vad behöver man tänka på för att man ska kunna drifta med bilen egentligen? Du behöver ha en bra diff till exempel, en bra bakaxel.
så bägge hjulen driver samtidigt. Den här är ju till exempel svetsad. Det är ju som att fuska lite grann eller spara lite pengar. Vi vet inte om det kommer att hålla, vi provar. Annars har jag en annan som ligger där så vi kan prova den sen. Sen skulle du egentligen behöva ett styrvinkelkit så att hjulen svänger extra mycket då. Det har vi inte än. Den här passionen för att göra någonting från scratch. För de flesta där ute som följer oss, ni vet ju det. Alltså alla har ju inte det fancy, största garaget, de största lifterna, den bredaste plånboken. Utan det här är ett riktigt passionsprojekt. Och här har vi med en kille som verkligen har passion och drivet att göra det här. Han driver solfilmsspecialisten på heltid och han bygger det här. Han driftar en familj och nu ska han ge sig in i driftingen. Det här projektet är outstanding. Men häng på ska vi också ta en kik lite inuti här för att det här var det som chockade mig från början för jag förstod inte riktigt hur speciell bilen var. Häng på här ska vi se. Andreas, vad har vi gjort inuti här? Du har ju tagit bort allting som finns eller? Det är ju då en så kallad VRC-bur så det är en World Rally Car-bur. Så den är ju ganska avancerad. Men det är för bästa skydd då såklart. Och sen har du sportstolar, du har en special hydraulisk handbroms där. Som du ser där så sitter det en padda där som du har som instrumentering då för att läsa av. Sen här uppe i taket så har du allting som har med elektroniken att göra helt enkelt. Jag styr allting där. Tändning, start, fläktar, blinkers, lampor. Det var faktiskt en kompis som började med den så att han har byggt buren och allt det här och så köpte jag den efter det. Jag tror han har fått bort 1 ton nästan. Det är lite special här också. Vi har tagit allting ifrån Nuke för de är svenska till att börja med. Jävligt bra. Snygga grejer också tycker jag så att det är jävligt roligt att se på det. Kylet är ju något amerikanskt, jag vet inte riktigt vad det är. Och sen har vi byggt då så att kylet sitter bak, kylslangarna går i bilen fram. Jag tror det rymmer ungefär 20 liter vatten. Det blir rätt mycket att flytta men mycket att kyla då. Sen är ju som sagt allt är ju inte klart utan det ser ut som det gör. Det är ju... Men du har ju deadline nästa vecka. Ja. Och vad är det du ska nästa vecka? Vi ska först till bänken då. Sen ska den ju hålla där så att får se så vi inte skickar ut hela motorn genom blocket. Håller den så åker vi upp till Mantorp och så testar vi den helt enkelt. Då är det Beamers of Sweden träff tror jag. Så jag tänkte att vi skulle ställa ut den också. För än så länge så har den ju utställningsskick också. Det är innan man börjar köra den. Sen så kommer den väl se ut som fan. Det satt ju ett panoramatak här och nej. Det vill inte jag ha. Det var tungt som fan också. Så vi plockade ur det och så håller vi på och gjuta av det nu i... Det blev glasfiber. Vi tänkte kolfiber men det blev lite för dyrt faktiskt. Så glasfiber och så ska man också... Ja, det blir 2 jävligt stora intag här då. Ner. Och nu ska jag visa dig vilka lampor vi har tagit med. När vi träffades först så hade du en idé om att stoppa in en liten lampa här i huvudstrålkastaren. Men nu har jag levlat upp lite så kolla här. Det blir skitbra. Den passar perfekt i hålet där. Och du gör en specialmontage. Då får du ju en bra ljusstråle här som går 200 meter. Du kan koppla på rött eller orange positionsljus. Så då kan du liksom se ut som ett evil face när du är ute så det blir riktigt outlaw eller orange liksom. Och sen så har vi ju satt in en sidomarkering här från vår slim-serie som kommer jobba ihop med blinkersen här. Så det här är steg 1. Det här kommer bli riktigt coolt. Vi gillar ju belysning så vi kunde inte riktigt hålla oss där. Så det här, vi har kittat upp Andreas med lite mer grejer. Ska jag också visa dig vad vi har tänkt här bak. Då har vi tänkt, har vi möjlighet att stänga den här lite eller var ska vi visa det? För De är jättefina öppna. Ja, den är jättebra faktiskt. Ja, den är jättefin. Det här är ju Siberia Lowrider. Det är ju lite av en Lowrider-kärra detta, så den är ju otroligt fet. Det är ju Tokyo-drift på steroider här. Så då tänkte jag, vad kan vara coolare än en LED-bar med positionsljus? Du har 3 färger, vitt, orange och rött. Så du kan välja lite vad du vill ha, plus blixtljus. Så då tänkte vi att den ska in här. Och så hänger du upp den. Så får du ett positionsljus som går ihop och faller mellan baklamporna. Och så kan du sätta på blixtljus också. Som jag förstår det så går det mesta av luften in här. Då tänkte vi, vad kan vi ha för smalt som ändå ger en jävligt coolt och aggressivt utseende. Så samma sak här då. Hänga upp den så får du en snygg vinkel, alltså får du också den. Och så kan du köra med postljuset rött, orange eller samt som du är på banan. Det är inte så ofta som man ser det. Nej, det börjar väl bli vanligare men det kan bli jävligt kul. Ja, men du ska ha den fetaste bilen. Och sen, det här bromsarna behöver mycket kylning har du sagt också. Ja, och vi får väl respektera det då. Men vi tänkte så här, alltså, du ska ändå köra den här. Det är inte alltid du kommer drifta varje dag. Har du sett den här? Det här är en LED-bar som ger 8 tum. Du ser alltså 400 meter, över 450 meter med den här. Så det är ett bra tryck. Och den passar ju grymt bra här i. Så att du gör ju specialfästet här. Igen det så. När du ska ha den, när du ställer ut, bara står still och inte kör. Postljus här, postljus där. Allting går i samma ton. Postljus här uppe i strålkastaren. Det kommer bli riktigt vasst. Och allting blinkar. Allting blinkar. Ja, men jag vill alltså skapa epilepsi. Vad ser vi dig näst? Vad är det? Alltså det är ju nästa helg då alltså. Jag hoppas det. Jag tror 25 tror jag det blir bänk. Jag hoppas det i alla fall. Vi får se. Men vi håller tummarna i alla fall att vi hinner dit. Use the link below
to see Andreas YouTube. This is our YouTube, but Andreas Instagram. I will go in this car with Andreas, and I believe I will be pretty scared, but it will be a nice thing to see. Thank you for watching us. Thank you, Andreas. Subscribe our YouTube channels, give us a like, give us your comments, and see you soon again.